Varmt välkomna till det här webbinariet, att berätta om det stora med utgångspunkt i det lilla som SLU, Centrum för naturvägledning, anordnar på uppdrag av Naturvårdsverket och som ingår i arbetet med nationalparkernas varumärke. Jag heter Lena Malmström och jobbar på CMV. Tillsammans med min kollega Katrin Jones Hammarlund ska jag och Katrin moderera det här webbinariet. Vi är jätteglada att så många har anmält sig, nästan 30 personer. Det innebär att vi inte kommer göra någon regelrätt presentationsrunda, utan hälsa jättegärna på varandra i chatten. Bland oss idag så finns förvaltare och naturvägledare från nationalparker och annan skyddad natur. Det finns Naturum representerat, naturinformatörer. Vi har också några enskilda företagare som är samarbetspartners med nationalparker. Varmt välkomna allesamman. Vi ska strax dra igång, men först så ska vi ta några enkla spelregler. Det här webbinariet spelas in och kommer bli tillgängligt online efter webbinariet med några dagars fördröjning. Vi vill be att stänga av mikrofonerna under presentationerna så att vi inte stör varandra. Ni kan ställa frågor eller göra reflektioner i chatten. Efter varje presentation så har vi 10 minuters frågor och sen på slutet kommer vi ha en gemensam diskussion om ungefär 15 minuter. En av presentationerna är på engelska. Ni kan ställa frågor på svenska eller på engelska och så försöker vi fånga upp det. Och så kan vi antingen släppa fram er direkt och ställa frågan under frågestunden om ni vill det, eller så läser vi upp frågor. Vi kan också försöka översätta under vägen. Vi kommer att hålla på till klockan 12 och efter det så klockan 12 så stängs webbmötet, men presentatören har gått med på att vara kvar 15 minuter extra om någon vill fortsätta diskutera en stund till. Vi har också lagt in en kort bensträckare, helt kort 5 minuter, och det sker efter den andra presentationen strax efter klockan 11. Då så. Då kör vi igång. Ja, jag har glömt att säga att det kommer också en utvärderingsblankett till er alla via e-post. Att berätta om det stora med utgångspunkt i det lilla. Inom ramarna för varumärket Sveriges nationalparker så arbetar vi med världsledande pedagogik, vilket innebär att vi hela tiden vill utvecklas och hitta och använda de bästa möjliga metoderna för att möta besökare och för att väcka deras fascination. Både för det storslagna i naturen, men också för det lilla, mindre i ögonen fallande. Och utifrån våra platser, våra parker och skyddad natur och allt som finns där, så kan vi dela upplevelser och dela berättelser med besökarna som väcker tankar, som ger sammanhang och aha-upplevelser. Och som hjälper oss att lyfta större frågor som till exempel ekologi, biodiversitet, klimat och miljö, naturvård. Och idag har vi glädjen att välkomna tre personer, tre presentatörer som alla vrider och vänder på det här i sina vardagliga arbeten, i sina dagliga arbeten. Och först ut är Sofia Tiger, föreståndare för Fulufjällets nationalpark sedan 2008. Hej Sofia! Hej hej! Hej! Under rubriken Låt den lilla laven berätta om den stora skogen ska du berätta om hur ni arbetar tillsammans med den egna personalen, men också med samarbetspartners för att kommunicera en sammanhängande bild av Fulufjället, men där alla också kan hitta sitt sätt att berätta och sitt eget engagemang. Och då Sofia, om du vill ladda upp din presentation. Ska jag se om jag hittar. Jag ska sluta.
min lilla presentation här. Där är den. Bra, det börjar den på sista bilden. Bläddra tillbaka. Så. Ser folk presentationen nu? Så är det. Okej. Matilda ser den i alla fall. Det var ju bra. Ja, det är flera som ser. Vad fint. Och jag hörs, hoppas jag. Jag har tappat mitt headset och det har jag slarvat bort. Så att... Eftersom det här handlar om varumärket Sveriges nationalparker så har jag såklart klätt upp mig. Det beror också på att jag inte har borstat håret idag, men det behöver man inte göra nu som vi har fått de här fina mössorna. Jag heter i alla fall Sofia Tiger och jag är föreståndare på Naturum i Fulufjällets nationalpark. Och Fulufjället ligger ju i norra Dalarna och på gränsen till Norge. Så att en del av fjället ligger faktiskt i Norge men är också nationalpark. Så vi jobbar mycket tillsammans med Norge också. I det här gänget ska jag säga, med de här presentatörerna, så känner jag mig som den lilla bland de stora. Men det är ju jättekul att få vara med och berätta hur vi jobbar och jag hoppas att jag kan inspirera lite. Jag ska berätta då både hur vi i personalen jobbar när vi är ute och guidar, men också hur vi jobbar med våra nationalparkspartners. Och jag hoppas att det kan inspirera. Jag känner ju många av er som jobbar på Naturum och jag vet ju att vi är experter på att växla upp det där lilla till stora äventyr och naturvägledning i världsklass, för det är ju det vi jobbar med, eller hur? Så, det här är ju det vårt skrytobjekt i Fulufjällets nationalpark. Det här är Njupeskär, Sveriges högsta vattenfall, 93 meter. Men därom tvistar det lärde, ska väl sägas. Det är i alla fall Sveriges högsta fritt fall, men då är det bara 70 meter då som räknas. Och sen, vi bor ju granne med Norge. Så kommer ju norrmännen till oss och så går de och tittar och så kommer de in på Naturum så säger de, den är ju fin den där fossen då. Och jag vet att Vattenfall heter foss i Norge men jag känner mig lite förolämpad varje gång. De har ju lite högre fall där i Norge faktiskt. Det är ett ganska lättillgängligt fall men återigen, vi ligger ju lite i läder och i Norge åker man ju bil förbi de här vattenfallen. Och sen pratar vi om liksom att vi i Sverige kanske inte har så där storslagen natur och vad ska vi liksom framhäva. Fast jag tycker, kolla in det här liksom. Det är väl ganska häftigt ändå. Att vi skulle ha svårt att konkurrera med till exempel ja, alper och fjordar och sånt där. Men vi har ju storslagen natur. Den är bara av ett lite annat slag. Och jag tror att det är bra, för jag tror att den här storslagenheten, den tar ju liksom andan ur den. Och så tar den fokus från det som väcker intressanta frågor. Så det är bättre att få upptäcka naturen lite eftersom och förundras liksom lite i taget, tänker jag. Som det här till exempel. Va? Tänk att kunna dricka vatten direkt ur bäcken. Eller då i Sveriges högsta vattenfall. Eller ja, fritt fall. Sveriges högsta fritt fall. Förstår vi själva hur unikt det här är? Vi har ju många som kommer och vill vandra på Fulufjället som kommer nerifrån Europa. Vi är ju liksom det mest södra fjället som inte har någon skidanläggning på sig. Så vi har många besökare från Tyskland, Holland, Belgien och Frankrike börjar komma mer och mer också. Och de har ju plastflaskor och ska bära med sig flera liter vatten på fjället, tänker de. Och när vi säger att de inte behöver det, då blir de ju väldigt glatt och överraskade. Det finns gott om vatten, i alla fall här på Fulufjället. Och det är gott, det smakar väldigt gott. Och här kan man ju då börja prata om vatten. För när man då med sin grupp till exempel stannar där vid bäcken och
alla får smaka lite vatten, eller som vi brukar göra när vi går till Njupesjö, då är det ju klart att alla måste dricka vattenfall. Då kan man ju prata från den här lilla källan ända ut till de stora oceanerna. Och hur lite vatten som är drickbart, alltså sötvatten, det verkligen finns. Det är ju ganska skrämmande faktiskt. Och hur lyckligt lottade är vi inte i den här delen av världen? Men hur hanterar vi vårt jättefina färskvatten? Jo, vi spolar i toaletten med det. Det finns ju mycket att fundera på där. Som om det här vattnet var en oändlig resurs. Sen är det ju det här. Wow. Kolla. Nu blir man ju lite... Längtar man till sommar? Förstår vi storheten i det här? Att få äta de här bären färska, direkt från riset, till handen, till munnen. Eller för all del, lägg dig på knä och ät direkt från riset. Man kan ju göra det björnstyle. Liksom. Men här finns det ju verkligen ett tillfälle då, att genom det här lilla blåbäret, till exempel då börja prata om björnar. Hur mycket blåbär äter de egentligen innan de går och lägger sig? Man kan spinna vidare då. Björnen är ett rovdjur. Vi har fler rovdjur i Sverige. Hur många ska vi ha egentligen? Det är den ständiga frågan. Och då kommer vi in på de här stora, lite komplexa frågorna. Men vi började med blåbär. På den här fjällsluttningen, där går vi med våra guidade turer när vi går till Old Chico. Och det är en fjällsluttning som vetter åt norr. Så verkligen i slutet av juli där och början av augusti, då är det fortfarande jättemycket blåbär där. Och det blir ett naturligt stopp. För här sprids gruppen i blåbärsriset. Alla går och småpratar och skrattar och käkar. Och alla blir... Evelina undrar vad Old Chico är. Det är alltså världens äldsta grankloon som står uppe på Fulufjället. Och vi har guidade turer dit då. Då passerar vi här. Och man blir blå om fingrarna och blå om läpparna. Och det här solmogna söta blåbäret öppnar liksom sinnet. För att ännu ett tag kan vi i alla fall gå och äta blåbär så här. Men hur länge till? Och hur får vi våra bär? Vem är det som hjälper oss med det här? Och här på Fulufjället är det ju främst de här ulliga, gulliga små humlorna som hjälper till. Och pollinerar bären. Många kommer in så här och säger, oj vad hjortronen blommar, nu blir det bra hjortronår. Men om humlorna hade en tuff vår, eller om de inte riktigt ligger i fas. Och hur lätt är det nu att ligga i fas när klimatet förändras? Och är det till någon hjälp att sätta ut bikupor, eller skälper det istället? Vi vet att insekten överlag minskar drastiskt i världen. Och då minskar också många av de grödor som vi är beroende av. Så från den soliga fjällsluttningen med det lilla blåbäret så har vi liksom kommit ut i världen. Det här är ju min allra bästa samarbetspartner. Ställer upp alla tider på dygnet, jobbar för lite korv. Det finns ingen som kan få igång ett samtal som lavskrikan. Den är king på mingel, verkligen. För när en fågel då frivilligt, eller ja, mutad är den ju då, men sätter sig i handen. Sitter kvar en stund, lägger huvudet lite på sne, småpratar lite sådär ibland. Då är det ju lätt att börja prata om den här fågeln. Vad behöver den för att överleva? Vi pratar om de flera hundra år gamla granarna. Att när granar blir så gamla, då börjar grenarna hänga neråt. Och då blir det ett skydd åt lavskrikan. Och i de här gamla granskogarna, där finns det mycket hänglavar. Och de lavarna blir ett bra bo. Och det behövs när man ska lägga ägg mitt i vintern. Om man ska häcka i mars-april, då behöver man verkligen ha någonstans där det finns lite skydd och material att bygga bo med. Och familjen behöver samarbeta. Lavskrikan är ju en social fågel. De lever i familjer hela året om. Så de vuxna och syskonen från förra året, de hjälper till med sina småsyskon. Och det är ju, förutom att den är social så är den väldigt nyfiken och orädd. Och det är därför den kommer fram. Och den är smart, den lär sig ju fort vart korven finns. Och så behöver vi också vara, känner jag, som lavskrikan.
Vi kan lära av den. Den är så tillitsfull så den kommer att sätta sig i handen. Och det behöver vi också vara när vi möter andra människor. Sen har vi ju fler samarbetspartners på fjället. Och det är då företagarna. Och i dagsläget så är det 20 personer i 15 olika företag. Och vi har haft våra samarbetspartnersutbildningar sedan i maj 2018 hade vi vår första. Det är både rena guideföretag, det finns en del som har boende och mat och vissa som är lite kombination av allt det där. Och på våra utbildningar så pratar vi mycket om att vi ska ha en samsyn på Sveriges nationalparkers varumärke och vad det står för. Och att vi står bakom de värderingarna med naturupplevelser, kvalitet och kunskap. Och det tycker jag att vi har. Vi har riktigt bra samarbetspartners runt Fulufjället. Alla tycker att det är bra att Fulufjället är en nationalpark. Att naturen och stillheten verkligen är vår största tillgång och att vi ska värna om den. Sen är det såklart att det är lite olika hur mycket business de olika personerna är. Och de olika företagen. Vi har det ju väldigt bra som jobbar i nationalparken. Vi har ju inget behov av att gå med vinst. Men det har ju företagarna. Och det gäller ju att hitta en avvägning där, för det handlar ju också om trovärdighet. Om vi som nationalpark pratar mycket om hållbarhet, miljö och klimat. Och sen så är det någon företagare som kör engångsartiklar i plast. Då liksom skaver det ju lite. Men det är ingen som gör det ska jag säga, så det är ju bra. Men vi pratar mycket om det där, våra värderingar. Och hur vi i hela kedjan kan bidra till att väcka nya tankesätt hos våra besökare. Vi erbjuder också våra samarbetspartners fortbildningar. De får önska lite om vad de tycker att det här skulle jag vilja veta mer om. Bland annat har vi haft Länsstyrelsen arkeolog upp. Under 2 dagar så vandrade vi runt och tittade på de kulturlämningar som finns på Fulufjället. SGU har varit där och undervisat lite i geologi, var ute en hel dag och gått på fjället och lärt sig mer om sandstenen och istiden och så. Vi brukar guida dem upp till det här gamla trädet och Olchik och visa hur vi gör den turen och vad vi brukar berätta om på vägen så att de kan ta sina egna gäster dit. Våra samarbetspartners, de vet också vart Naturums nyckel är gömd någonstans. Så de kan själva ta in sin grupp på Naturum om det är så att vi inte har öppet. De kan låna tält, sittunderlag, renfällar, kåsor, kaffepanna, knivar, luppar, pannlampor. Så vi försöker bidra till att våra samarbetspartners kan erbjuda något som andra inte kan. För det är ju det där lilla, lilla extra som gör den stora upplevelsen. Som att till exempel sitta kring en eld, ta en kaffe och dela erfarenheter och berättelser. Och det är vi rörande överens om. När vi nu inte har natur då, som kanske tar andan ur oss direkt. Fast det har vi ju. Men ibland så kan man behöva hitta andra ingångar. Och det kan man göra med att börja med något litet. Det kanske kan vara något som är lätt att se. Något man inte har tittat närmare på förr. Något man har sett många gånger men aldrig funderat över vad det är och varför det finns här eller vad det kan berätta för oss. Den här arten ni ser på bilden. Det är ju ingen vardagsart direkt som man hittar överallt, men den är vanlig på Fulufjället. Och det är varglav. Och när den sitter så här på en torrfura så sticker den ut. Och speciellt om det är fuktigt ute, då är den ju liksom neongrön nästan. Så många kommer ju undra vad det är för någonting. Och varglaven behöver ju träd som först blev väldigt gamla. Sen dog de. De tappade sin bark. Årsringarna började skalas av. Och sen på den gamla torrfuran som har varit död i säkert 200 år. Där hittar varglaven sin plats. Där trivs den. Men då kan man ju börja prata om det här med vad är en skog? Och
Hittar varglaven sin plats i det som de flesta människor ser som en skog idag? Hur många träd får ens bli 200 år gamla? Hur många torrfuror finns det i skogen där du bor? Tallen kan ju leva i 500 år. Och sen står den som ett dött träd i 500 år innan den liksom är tillbaka till jord igen. Så där alla träd är lika gamla i våra produktionsskogar idag. Och där efter max 100 år alla träd bara försvinner och så har vi en stor tom yta. Vart ska då den här arten ta vägen? Är det en stor tom yta också? Lavar har inte förmåga att sprida sig så långt. Det är också intressant då att prata om. Och det är inga små humlor här som hjälper till att sprida lavar direkt. Liksom. Så kanske behöver vi skydda lite natur. Det kanske man då kan komma överens om med besökarna. Att det kanske är lite bra ändå att vi har lite skyddad natur. För vi vet ju inte än, vad kan den här varglaven, den kanske är jättebra för någonting i framtiden. Förr i tiden så tyckte man ju att den var jättebra att döda varg med. Och det är väl inget framtidsscenario jag tycker att vi ska ha för varglaven. Men vi kanske kommer på något annat som den är bra för. Många andra arter kommer ju också till skogen först när skogen är gammal. Men en gammal skog behöver ju inte bara betyda att det finns en massa gamla träd. Det är ju en skog som funnits länge. Det är ju det som betyder en gammal skog. Där har älgen betat, hackspetten har hackat. Människan har också varit där, hämtat ved och virke, plockat bär och svamp, jagat. Det finns stigar och spår i den skogen, gamla, gamla. Det finns olika träd, inte bara en art. Och de är i olika åldrar. Och de gamla ger nytt liv åt de unga och det är ett kretslopp. Skogen på Fulufjället, den har ju stått här i princip sedan isen försvann. Vi har inte haft något kalhygge här uppe på fjällkanten. Och ett ekosystem, det är ju komplicerat. Vi kan inte säga vad den här enda arten, vad är den bra för? Vi kanske vet någonting om den, men vi kan inte säga, vi kan inte se hela bilden. Det är en stor väv och vi kan se det här vackra mönstret, men vi ser inte hur alla trådar löper. Och då kanske det är dumt att klippa av fler trådar nu. Sen är det ju det här med att sätta saker lite i perspektiv. Klimatförändringarna, jättekomplext problem. Hur ska vi liksom förklara det på ett enkelt sätt? Och vad är biologisk mångfald? Det är så svårt att greppa det här. Och något annat som är svårt att greppa, det är ju tiden. Fulufjället, det är sandsten. Alltså sand som har blivit sten. Den här sandstenen bildades för 1500 miljoner år sedan. Ni vet, man känner ju gärna för att det börjar brinna i huvudet. Så långt, det går inte att tänka. Det är för stort liksom. Hela fjället är ju så gammalt. Eller alltså sandstenen då. Men det är när man hittar små spår av när den här sandstenen bildades. Som det liksom händer något i huvudet. Det här, det är böljeslagsmärken. Som små vågor i stenen. Och när man frågar besökarna eller de man guidar var de tror att de här liksom vågorna kommer ifrån, då chansar ju alla på istiden. Det är ändå lite mer greppbart, det var ju bara 10-11 tusen år sedan. Men så säger man, har ni varit på en sandstrand någon gång och sett hur det blir såna här vågor i sanden på botten? Ja, men det har alla sett. Det här är samma sak. Var det att de här vågorna i sanden, de bildades för 1500 miljoner år sedan. Sen kom det annan sand ovanpå. Det stelnade, det blev till sten. Och sen kom det här mönstret i dagen. När stenen har spruckit sönder. Och plötsligt så svindlar det lite. Wow! Så att känna igen sig. Gör ju att man får någon sorts perspektiv. Och känner igen sig. Det gör man oftast i det här lilla. Här sitter vi inne på Naturum. Vi har en ganska fantastisk arbetsplats, eller hur? När man jobbar på Naturum, då träffar man ju alla sorters människor. Och ibland då trappar jag helt tron på mänskligheten, det lär jag säga. Men ännu oftare så får jag ju sån energi av alla de här mötena. Alla funderingar, alla sköna snack man har med människor.
medmänniskor. Jag har en positiv grundinställning. Det skulle jag nog säga. Naiv säger vissa att jag är, men jag tror liksom människor om gott. Och jag skulle nog inte kalla mig optimist, jag är nog snarare realist. Jag ser ju hur världen förändras. Hur människor dras med av de här svarta rubrikerna. Och det känns ju ibland skrämmande och hopplöst. Men att vara realist, det innebär ju också att man ser vad man har. Och det är jag lycklig och tacksam över varje dag. Och på naturen är vi måna av att den information vi ger, den ska vara korrekt. Att det ska ge en realistisk bild av verkligheten. Men absolut inte presenterad på något akademiskt vis. Det är ju här naturvägledningen och pedagogiken i världsklass kommer in. Så här är vi en liten men nödvändig länk mellan den vanliga människan där ute som försöker få reda i alla de här begreppen och forskarna som presenterar sina slutsatser. Så vi är som ett litet vaccin mot de här svarta rubrikerna. En människa att prata med. För vi vill ju egentligen alla göra rätt. Men vad är rätt? Och kan vi hjälpa någon då att ta det där lilla första klivet? Kanske göra en liten förändring i sitt liv? Då gör vi ju hela världen en stor tjänst. För genom de här små sakerna så kan vi ju komma till de stora frågorna. Det har vi sett. Till exempel hur människan som art har blivit så dominerande. Vi bor över hela jorden i alla klimatzoner. Men vem gav oss rätten? Att bara för att vi har spridit ut oss så ska vi bestämma. Vem är viktig och inte? Vem ska få finnas här och inte? Vilket ansvar har vi? Så när vi ser det stora i det här lilla, då kan vi också se att vi alla har betydelse. Att alla kan göra något. Och att loppet faktiskt inte är kört. Tack för mig. Är det frågestund i chatten eller hur gör du det här, Lena? Ja, tack så mycket. Nu ska vi se här. Då om jag får be dig sluta presentera. Jag ska. Kanske. Och vi tackar så jättemycket för en spännande presentation. Och då finns det tid för frågor. Jag tror inte att jag presenterar. Det står... Nej, det kanske jag som ska sluta. Jag har tagit över. Jag ber om ursäkt. Ja, ta över bara. Jag ska släppa greppet. Då ska vi höra om det är någon som kanske vill ställa någon fråga. Annars kan man ju fundera och ta det på slutet också. Om precis. Medan det kluras lite här ute så funderade jag på en sak. Mm. Ni har ju väldigt många besökare och ni hinner inte träffa alla personligen. Nej. Har du något tips liksom om hur man kan nå alla de där andra, de som susar runt i parken på egen hand med det här liksom? Ni har ju både ett liksom personligt bemötande. Dels försöker vi ha inne på Naturum, där försöker man ju, det vet vi alla som jobbar på Naturum, man försöker verkligen se och hälsa på alla och visa att man finns där och är tillgänglig. Ute i parken så ska vi upp med nya skyltar på våran lilla naturstig. De flesta som kommer till oss vill ju gå och se en djupskär då, det här vattenfallet. Och där försöker vi ha det här lite mer personliga tilltalet och det berättande på våra skyltar. Och att vi även där säger att ja, men funderar du mer så gå in och fråga dem på Naturum för de kan nog svara. Och vi försöker göra lite på ett ställe, då är det en gammal tall som berättar att han har stått där länge och sådär. Så dels så har lite personligt tilltal där. Sen har jag sån tur så att eftersom de naturbevakare som jobbar i Fulufjället, de är stationerade på Idre och det ligger 5 mil ifrån Fulufjället. Vilket gör att jag har då fått skriva tid på nationalparkskontot och skicka ut min personal och gå och städa de närmaste lederna och stugorna. Och då har vi möjlighet att få tag i folk ute längs leden. Så förutom att vi liksom är ute och städar så ser vi till att den rundan får ta sin tid för att man ska hinna stanna och prata med folk och vi har kartor med oss och vi försöker vara lite sådana här rangers.
Så att, det är väl lite olika sätt vi jobbar på. Sen i sommar, då har vi fått in ganska många praktikanter. Och då hade vi tänkt försöka verkligen göra så att skicka ut dem som lite rangers och ut och prata med folk och visa olika saker. Jag såg att Karina frågade om skyltarna följer nationalparkstandarden, och det gör de. Vi har jobbat med de mallarna som finns. Mm. Tack så mycket. Är det någon mer som vill fråga eller reflektera över något? Kan ni slå på er mikrofon och ställa frågan direkt? Karina här. Jag bara frågar igen om skyltarna. För jag tänker, de Njupeskär är ju en, liksom, de är så stora. Så de skyltar du pratar om, är liksom, eller är det frågor liksom på de skyltarna där det står annan information? Eller hur är de utformade? De skyltarna vi har, det är en sån här liggande variant. Jag vet inte hur stor de är. Det är något... Ja, men då vet jag vilka du menar. Ja. Så att det är inte de här stora stående skyltarna, utan det är liksom mindre skyltar. Och så står det lite berättande texter, och så kan det vara så här. Undrar du över varför det ser ut så här? Då kan vi berätta mer inne på naturrum. Eller? Vi försöker ju förklara så mycket som möjligt såklart av det man ser redan ute. Men vissa saker så försöker vi peppa dem och komma in på naturrum för att få veta mer. Ja, bra. Ja. Nej, men jag tror att vi har liknande på våran trollsting, men vi skulle kunna använda detta mer. Ja. Mm. Mm. Någon mer som vill ställa en fråga just nu? Någon mer reflektion från dig, Sofia, just nu? Nej, jag är bara spänd på att få höra de andra presentatörerna. Ja. Men då går vi vidare och så kan vi ha lite mer tid på slutet istället till den gemensamma diskussionen. Tack så hemskt mycket, Sofia. Mm. Då, vår nästa gäst är känd inom den europeiska naturvägledarvärlden för sin förmåga att väcka besökarens entusiasm för naturen, vare sig det gäller de stora ikoniska nationalparkerna i framförallt Sydamerika eller om det är en väggren i Barcelona. Évariste Marc-Sarlat, welcome to this webinar. Évariste är biolog med specialisering i etnobotanik. Han är naturguide och chef för Natural Walks. Som utbildare inom Interpret Europe så utbildar han naturguider i Europa och Sydamerika. Évariste är baserad i Spanien. Welcome, Évariste, if you would like to upload your presentation. Okay. Good morning, everybody. Good morning. I'm sorry, this is all in my old Swedish instead. So, go for my presentation. I don't know if you can see my presentation, Lena. Can you see? Not yet. Okay, I'm sorry. I don't know what's happened. Can you show the presentation? Yes, if you go to the... let's see if I'm sorry. Go to the small screen again, and then to the... Yeah, just because my... To the one at the bottom there. Okay. Is it loading? Hang on. Yeah, okay. I couldn't manage because let's see you if I are can. The... You are the person who controlled that, yeah? Okay. I try. Okay, now you're presenting. Okay, now it's... Now it's loading, I'm scary. Sorry. Yes. I'm not sure. Sorry. Okay. It's not that. I couldn't see my answer. Eh? You are the administration, so I couldn't manage that. Yeah. Do you find it in the list? I uploaded. If I going to. Okay, now. I'm not the. Sorry. Okay. Let's see.
Okay. Just That's a second. It's still, now, I can see it. Kan ni yeah. se den också? Är det någon som vill skriva i chatten bara? Ge ett litet... Okay. Det finns bra. Fint, tackar. Yeah, okay. That works. Perfect. So, sorry because I don't speak Swedish. So I need some translation if you said something to write me, okay? Because my Swedish is very, very poor. So as Lena told, I'm nature guide. This is my profession. Also, I'm trainer of Interpret Europe. So I work in natural places, my natural desk of place of work. So the title is The Immensity of the Insignificant, showing how to see pure nature where the public only see quotidian and colors. Yeah, what means that? That means that our role is create a bridge with the nature and our public. Every this schools, every this tourist. I mainly work with tourists. My speech is about to give you some basic tools to create a nice experience. So to create a strong bridge between the heritage, nature, cultural elements on the landscape, et cetera, and our public, our audience, yeah? So the first thing that you have to consider is, for me, nature is always spectacular. I work sometimes in Patagonia, sometimes I'm going to Amazonia, I work sometimes in Mediterranean areas, bushes, landscape, whatever. But for me, there is not more places with more interest than others, yeah? Always nature have elements spectacular, yeah? The only difference is how we make the difference, how we create the difference, and who create the difference is the guides, is the interpreters, yeah? So I used to say there is not places with no interest. I used to say that there is guides or interpreters that don't see anything interesting in on the place, yeah? So one of the basic elements is we need to train, in a way, the people to pay attention to the details, to transform, to watch, in to see something that can attract his attention. Yeah, I put you now two different examples that that's something that I see in many places of the world. The left one, this is in. Doesn't matter, is in a botanical garden in, doesn't matter, in South America, yeah. And what I see many times is we follow being in the 20th century, going in touch with the public, yeah. In the 20th century, tourism, in the 20th century perspective, in some many places with guides and interpreters, the base is an explanation. The base is to show, yeah? This is the left picture. I saw many of them around the world, yeah? But we are now in the 20th century, in 21st century. What is the 21st century? Information is not really relevant. We have thousands of millions of dates in a second online. We can talk with the other side of the planet. So for me today, information is not really relevant. Is not the most relevant in our century, yeah? What's make the difference? What's make the difference? What we are doing in create this bridge between the heritage, nature in this case, and our audience or public, yeah? So this is interpretation. Interpretation means create this bridge. If the protagonists are not the heritage or are not the public, we're not doing, I'm sorry, interpretation. Yeah, for me, this is another perspective where the center is the guide. The center never has to be the guide. The guide is a mediator, is the bridge, is the stopping stones to create this link between the interest of the people and the place or the elements that the people is interested in, yeah? I would like to make a comparison, and the comparison is cooking. Some of you like cooking, just to know. If you say, yeah, I understand that you like cooking. So write me if you are cooking or not. I don't, just to know a little bit about you. Someone like cooking? Yes? Okay, so some of you like cooking. Okay, so when we
when we go for cooking, yeah, the first thing that we have to consider is which ingredients we have. Yes, and probably we can do some two different ways. One is look in the fridge and look which ingredients we have, and then we cook. Or if we're real organized, we first thinking what kind of menu or what kind of dishes we can cook, and then we go for looking the ingredients on the market or the fridge or whatever, yeah, or where you store the food. Okay, but what is the fridge in your case? The fridge is nature. And the most amazing is that we go outside, we have millions of ingredients that can be amazing for cooking. So, yeah, the first thing for me, the first step is, what are the ingredients that we are interested in interpreting or in cooking in a way? So I give you a picture of Sweden. It's one of the pictures that you can find if you're Googling by now. And it's one of the probably main landscape in Sweden. Okay, so my question is for you, which ingredients of this place can be interesting for a tourist or visitor? Can you write me precise elements, precise ingredients from this picture that is from your land that you consider that can be interesting for a tourist or visitor from other, from around the world, the lake, okay? I think that Sweden is the second country in the world with more lakes, yeah? Which more? Clean water. Okay, I don't see the water is clean, but probably clean water is one of the water, the red house. So the heritage, the cultural heritage, sorry, the cultural heritage, yeah, as a part of the natural landscape. So how we was related with the nature. What more? Anything else? Do you see something else that can be interesting for you? The meadow. Okay, so grasses, different kind of grasses. Ah, the sauna. I don't see the sauna because I'm from the south, but probably you have a sauna. The clear view of the sky, so the air, the clear air. Okay, after you are fishing the lake, or okay, so the activities, the traditional activities of you, yeah? Fishing for you, it's something part of the relation of the culture. The trees and the forest, the bright evening of morning light. So different trees, okay. So look how many different perspectives and how many different ingredients exactly in the same picture. The lake as a surface, yeah, as an ecosystem, the water as a just one molecule, the clean air, so part of the landscape, if we change the last part of the picture, the and we put a cloudy contamination cloud, yeah, in the picture, transform absolutely the landscape, the variation of the trees, so every of the trees, birds, pines, whatever, are changing, yeah, the light, yeah, something like intangible, like light, yeah, birds are probably singing. And you can make a long, long, long list of the elements, I talk ingredients. So when we go for cooking, the first thing that we have to be clear is which kind of ingredients of elements are interested. And one of the big aspects or one of the main aspects is who are our audience, who are our public, because for some of them can be more interesting ones ingredients than other, yeah? So I choose only one, but probably you know much more than me. I'm Mediterranean, I have with some Alpine places in my land, yeah? And we have more gooseberries, blackberries, but this is one kind of berry, a clove berry, Hortron, for my Swedish, that could be interesting for many people who visit the north, who visit your areas, okay? So, the second step is, what can be interesting for, what subjects, yeah, can be interested, yeah, what
what kind of general subjects can be interested for the people, or are you interested in showing? Yeah, tell me how, which subjects related to this plant that probably many of you knows, which kind of subjects, yeah, can be related to this plan. Let me, when you see this plan, which kind of subjects, big subjects, smaller subjects. If you don't understand my question, just let me know, okay? Pollination, okay. Gastronomy, so the marmalade, okay. Alemans Latin, I'm sorry, I don't know what it's that. Freedom to roam, the right and public access, okay. So how it's conservation, yeah. It's how we try to protect this species, yeah. Okay, sorry. Thank you for the translation, Lena. The right of public access. Okay, so how we make some protection between the law in a natural reserve, a natural park or whatever, in order to protect the plant, for example. Okay, something else? In wetlands. Okay, so more protect this area in very precise. Climate change. So we can talk, just using a small plan, we can talk about climate change. Hiking on the mountain, so the free time and how the people use the free time outside, and probably landscape is some element that can be interested. I just put some examples, yeah, of that. I'm sorry, I jumped, sir. Before that, there is some elements that for me are interesting in the frame of this speech, on the frame of this webinar, yeah? Fourth thing, for many people, more far is better, yeah? For many customers, or for many sometimes guides, or for many interpreters, yeah, more difficult is better. For other, more exotic is better. I found in some other places that more rare, so less common, is better. And I found in other places around the world that people think that more expensive we're doing is better. For me, this is absolutely false. Yeah, we can find places, or we can find phenomena, or we can find elements or ingredients that are really close, are really simple, are really common, are really not in danger, or are really cheap to be close to them. So I take some of ideas of what you say, yeah, and I'm looking how we can create a jam just thinking about, yeah, the subjects. How we can relate botany, of course, this is a plant, so we have many different focus on how botany is related with this plant, okay? Another one that you, the culture, local culture. Look, if you look Swedish culture, pictures, image in Googling, the first thing that appear is this picture, and you can see how much Swedish culture is related to the plants and the flowers. It's part of your decoration. And basic element, yeah? Many people say the second brain is the stomach, yeah, the belly. I think that is not true, it's the fourth one. So marmalade, I'm sure that is one of the basic elements for many people who is visiting you and his element. And look, this is not a bottle of any kind of company, it's IKEA. Yeah, I discovered the Swedish food by, yeah, big markets that sell everything. So this is Swedish. So why not use this general symbol? Another one, ecology. Yeah, some people of you talk about wetlands. Yeah, so of course, these plants probably appear in a very precise ecosystem, in a very precise habitat with relation of the water, of the soil, of the temperature, of the light, whatever. Yeah, so what's more, look, the scientific name is not a scientific name that is per azar in every place. The last part of the name have a eel, yeah? Linnaeus, Swedish.
is the person who invented the current classification of the beans around the world. So, and it was botanist. Yeah. So this is some element, particularly in Swedish, that I really would like to promote. And the last one, climate change. Yeah? And look in these days, how strong is climate change looking very, very, very small things. I just put an example. Today, the global planet is aware just for a very, very, very minuscule particle, coronavirus. Or today, the planet is very, very aware just thinking about a molecular CO2. Yeah. So look how much is the opportunity for us as interpreters to create a big link with a very, very, very small ingredient. So, okay, we have some ingredients. Go for cooking, yeah? So, if we go for cooking, we have to think when we try to interpret, not just do things, not just do information. We always look for give a message, yeah? We try to translate what is obvious for the people, the landscape, just the colors, in something that is transforming our life. Yeah, it's touching the emotions, it makes your reflections, we have new thinkings, and of course we need to promote our action. This is part of our base as a trainers of Interpret Europe. Yeah, we need to act. We would like that the people act. We need that the people feel in touch with the heart, with the emotions, and we promote that the people reflect thinking about what has happened today, what we're seeing, yeah? Okay, so I just put in an example. When I went to another marshes, Everglades in the States, yeah, this was a winter, it's next to Florida. I was so shocking because the landscape in winter is quite dry. It's just marshes, yeah? All the plants are dry. We have also some trees and are not evergreen. So so there is not leaf. There is not so much interesting from a point of view of many tourists. But things change completely when I went to a place, yeah, to see the landscape. In just in the barrier who protect, it was a small scene. Yeah, I tried to put, yeah, who say that is a text of Rachel Carson. Probably some of you know Rachel Carson. Yeah, that was written in every grain of sand, there is the history of Earth. It makes this small scene make the difference. Was not for me ever just a land of water, just of a land of plants that it looks like dry, alive, no, I'm sorry, death. Was this small thing changed completely my vision. In every grain of this place that have millions of grain, yeah, I can read, I can understand, I can be in touch with the history of Earth. This is a message. So I have no time for my in 20 minutes to look for the message, but for me, something that is absolutely relevant. Which kind of message we can translate, we can make the jam with our public, yeah? Because this really makes the difference. And the last, tell me one message that you can, if you see this this plan, which kind of message very fast you can think that we can show or we can give to our customers or visitors. You have an idea about any message that is behind this fruit or this flower or this small plant? Any idea? Okay, so tread carefully, sensitive landscape. Yeah, okay, it's very general, yeah, Lena, but we can look, yeah, we can look more precisely, especially because you are in Sweden and you are in a place full of wetland where this plan probably can indicate many things,
Yeah. So I don't know if a message can be, I don't know, under or feet in a very humid place, in a wetland, probably there is most delicious fruit that is part of the culture. It's a very long sentence, but it can be shorter and give some precise idea, yeah, of what we are seeing. Evelina say nature can provide an ecosystem service as a great cranberry jam. Yeah, so we take a bottle of a cranberry jam and we have a piece of the landscape of the Swedish wetlands in there. Yeah. While storing CO2. Yeah. Okay. So think about it, because this is idea. Yeah. This is what we talk as a theme in English. So this is the basic idea that we would like to show, we would like to give to our customer. Okay, so last step is how we make that, yeah? What specifically we can do to convey this idea through an action, yeah? So I ask you the same. What ideas, how we can translate, what we can do precisely with our customers or clients or visitors to translate this idea to an action for them, not for me. What ideas do you think that can be useful in this case in order to create this bridge? Yeah, we call in Interpret Europe stepping stones, because we would like to jump from the wetland, from this specific plant, and jump to one idea, one message that is behind this plan. What do you, as interpreters, what do you think that we can do to create this bridge? Any idea? Anyone would like to cook with me? I don't see many ideas about that. Okay, so I give you some. Okay, we can take a bottle of jam and see how this small piece of landscape is transformed in a bottle of jam. I can give some information showing in a graphic for scientific graphic with some scientific information and how this plant produces a fruit, for example, and how it's growing. I can show a map and show in all of Sweden the distribution, the ecology of this plant, for example. I have many ideas about how the people can be part of my interpretation. Yeah. So think about this. This is what you are doing usually. Yeah. And this is the last part. When I have an idea, when I have a message behind, I try to do something to translate to the public this idea. Yeah. So if I'm putting this as a graphic way in four steps. When I'm going to the nature, the first thing that I'm looking is ingredients. What ingredients can be interesting for? Yeah, ingredients can be something very big, or I can take something very, very, very small, yeah, very insignificant. Yeah. The second is looking which general subjects can be related to. And there is a long list of subjects. It's depending of the place, it's depending of the group, it's depending of what the people is interested in. Yeah. Catherine say you and Sophia were on that, talking about climate change. Climate change will affect the wetland where the berries grow, and it will affect the bumblebees that make the flowers become berry. Okay, it's perfect. So it's connection between climate change and a small plant and how
the increasing of the temperature can decrease the quantity of water, or can increase the quantity of water if the ice is melting, for example. So the distribution of the plants is changing. Probably the distribution of the animals, the pollinization is changing too. So probably the affect the quantity, the amount of fruits, and probably the quantity of jam that you can produce in a year is changing. So how one climate change finally can affect a jam, a popular jam in a place. Yeah. So from the ingredients, I used to see what is this general subject that I would like to work. I'm look in this general subject, what is the specific message that I would like to translate. Yeah. And in this case, I put as an example, Rachel Carson. Probably you know Rachel Carson is a ecofeminist from the States who's very important and is a person who inspired many generation of ecologists and feminists in the United States. Yeah. And the next one is think about which kind of action we can do for greater reach. Write a problem, show scientific information, make an experiment, play a game, etc., etc. And finally, and for me this is important, is give a general conclusion. After a walk, after an interpretation, we need to conclude. We need to close, yeah, our action in order to clarify and go more deeper in the specific message. Okay. To pop and fertilizers, yeah. And Lena, there is also many thrilling histories, legends, tales about the wetlands and berries. Of course, there is many history and cultures. Yeah, and culture behind just a traditional landscape like in Sweden, that probably many of that are also related to a very precise specific conditions of quantity, amount of water, a species, how the people was related in a place, etc., etc. And probably that will change if the climate change go really fast as we know that is going that. Yeah. So finally, just as a conclusion, this is my idea how we look in the ingredients, we can take a general subject, we go for a specific message, and this is the center of interpretation. Yeah, we create an action, we take an action to create a bridge, and we make a conclusion. Okay, thank you, and see you in the wild. Thanks. Thank you so much, Everest. If you would like to click stop presenting, maybe, and then we have some minutes for questions and reflections. Many people write thank you, there were applause. Inspiring. Any questions, any critics, any ideas about from your experience? This is just my option. It's how I work, yeah, and how I teach. But probably you have, many of you have a lot of experience about that. So probably you have another systems, another perspective to, in very easy steps, you can create an experience. Any idea, any question, any critics, please? We have two people at least here writing. Yeah. How do you do to find out what a customer is interested in? Asks Karina. Super. This is a very amazing question. This is the base of everything. So if you don't know your customers, even if you are the best cook of the world, yeah, probably you fail in your aim. So why guides or why the interpreters never ask before a walk, why many of them don't know anything from our customers? I used to say, if you don't know who are your customers, it's impossible to be amazing guide or amazing interpreter. Spend 5 minutes to know a little bit about them. It is the first time that come from this park. Where they come from, where they are interested. Why do you think that I ask you about gastronomy?
What do you think that I ask you about if you like cooking or not? If I don't know anything from you, in this case I have no idea about who are you, and it's so strange because I have nobody in front of me, I just have a screen, so it's very difficult for a nature guy to do something like that. It's impossible, ever if a very amazing interpreter, to do my best work or my best interpretation. So ask for information. If you are center of information and you are doing activities, know a little bit who is coming for your activities. Is a school? Which kind of a school? They are motivated for climate change, they are working this in the school, or is this is something that is just a formal, but they are not involved in this. You have tourist people, where they come from? Is there the first time that they're come to your park? Why they are interested in your park? Just because it's close to the airport, or because it have a nice landscape, or they are interested in a specific species? So this is basic. If I don't know my customers, is impossible to create a great connection. Yeah, and the center of information, the center of visitors, the center of interpretation have a lot of responsibility of that when you have your own guides or your own teams, yeah, to translate this information to your guides. And when you have a little bit of information of your public, it's amazing what you can do, because you know what are what they are really interested in, more or less. Okay. Any other question? We have a reflection here from Petra Lundin, who says, yeah. Thanks a lot. I think it's important to start with what people see and experience every day, or experience every day. Absolutely. And I say that the most difficult public is the public who is local. Why? Because for the locals, or the people who is is closer to us, or the people who is living in a region, in a park, or next to this kind of landscape that are common, yeah, regular landscape, is the most difficult. Why? Because for them are normal. And normal is a word that I try to avoid in interpretation. Because normal means that for me, this is natural. Yeah, but probably I have not a deep relation with that. So this is a great opportunity for interpreters and guides, yeah, to have a really strong train when we have local people, or we have a school from next to our park, because interpretation create just this amazing bridge to open the eyes for something that is regular. Yeah, so I agree with Petra. Train, the most difficult for training, but is the most amazing, is train with the locals, train with the regular people, that people probably that not come from very far from the world to see your parks. This is a very amazing experience for training your guides or interpreters. I was actually wondering, you were talking here about knowing your audience. I was just thinking, could you give a very concrete example? If I think many people in this audience here today, they work in parks, and many mm-hmm. days they just get groups of people. They're a mix of, a wild yeah. mix of people who just yeah. arrived in the car yeah. parking lot. Yeah. Do you have a concrete example? What would be a good question? Or a It's the same question, Lena, that I told you before. It's the first time that the people is coming. Why is the main motivation to go in this specific walk? Why you came to my park and not in other park? And this is important, because if you see the landscape of Sweden, probably many places, I know that the country is quite diverse from the north and the south, the more marine, more marshes or whatever. But this is important because many of the landscape are very similar. Why you came to my precise park? Yeah, this is your first time. Are you looking for something precise? You are coming because there is a strange gull species, or there is a kind of berry, or you like the picture for Instagram?
you have different profiles of people. If I know this basic information, yeah, I have a lot to do more precise for every one customer. Yeah, but it's the same if you have a form before people come to my center, make some questions. What is the age of the people? What is the interest? Where are they coming from? How many days they spend on the area? Yeah. Thank you and so this much. Is some, and this is so important because many of the walks, many of the activities and interpretation are so generalist. And I don't, this is one of the big conflict in tourism. Many people do similar things or similar activities at the same time with the same public. Why not to create really different experience, just put a title of the world with a very precise focus where this behind this focus, there is a precise message. I used to say that you can create exactly in the same path, yeah, where the people walk exactly in the same places, 10, 20 different walks. And it's not the place, it's how the guy or the person who designed a walk create a different view because there is a different message, a different focus of what you want to do. So if you have a very precise focus, a very precise message behind, people is absolutely focusing what in his interest, why I'm going to this walk and not another. Yeah, and I'm in a way I'm selecting the people and I make more deep my walk or my activity and interpretation because I have his curiosity. Many of the parts around the world, they have very, very generalist activities. I don't agree with that. And this is not depending if I'm in Amazonia or if I'm in Sweden or if I'm in a Mediterranean land. Is how we create the experience, is how we design previously the experience, and this makes the difference. Thank you so much, Evarist. There will be more time for discussions and questions at the end. Now we will take a 5-minute break and we'll meet here again, let's say 15, 17 minutes past for the third presentation. Okay, thank you. Thank you. Då ska vi ta och köra igång. Förundras över allt, även det vardagliga. Vad är vitsen med artnörderiet? Då har vi Mats Ottosson med oss som delar sin tid mellan att vara programledare för Naturmorgon i Sveriges Radio och att skriva naturböcker. Och jag lämnar över till dig helt enkelt, Mats. Ja, tack så mycket. Jag ser inte mig själv, men jag har hört att jag syns ändå. Så det är väl bra då. Jag tillhör ju inte naturvägledningsvärlden i vanlig bemärkelse. Fast kanske ändå på sätt och vis i någon slags vidare bemärkelse. Jag skriver böcker som sagt var, drygt 20-tal har det blivit än så länge, fackböcker, mest om natur. Oftast tillsammans med min hustru Åsa Ottosson och ganska ofta ihop med naturfotografen Roine Magnusson, åtminstone på senare år. Och det jag ska prata om nu här, det bygger ganska mycket på ett kapitel ur en bok, vår nästa bok, som kommer att se ut ungefär så där, som heter Närmare naturen och som kommer nu i slutet av april. Den ska ha en undertitel också. Vi sitter och funderar på det här, det är inte riktigt spikat, men förmodligen någonting i stil med vetenskap och vetskap om varför vi mår bra där ute. Så var man att tumma om vad den handlar om. Och den andra halvan av min tid håller jag på med sånt här. Pratar i radio i Naturmorgon i P1 som sänds mellan 6:10 och 5:08 varje lördag morgon. Och sen är jag lite grann ibland också, vad ska man säga, riktig naturvägledare live så att säga. Därför att när Åsa, min hustru, har kurser och workshops om att använda
natur som ett stresshanteringsverktyg. Då är jag ibland med som lite biologisk sidekick också. Men vare sig jag skriver eller gör fågelsånglektioner i radio eller naturguidar på riktigt ute, så tycker jag, om jag funderar på vad det handlar om innerst inne, vad jag innerst inne vill med allt det här, så är det ungefär samma sak. Och vad det är, det ska jag försöka berätta nu då. Och det handlar ju då inte exakt om det som är eran arbetsvardag, det förstår jag. Men jag tror att det är översättbart i alla fall. Om inte liksom direkt praktiskt, åtminstone vad gäller sätt att tänka. Och jag ska prata om vad jag menar med det här med att prata om det stora genom det lilla. Och kanske framförallt om vad jag menar med det stora. Och då är det nog inte så mycket, inte i första hand i alla fall, klimatförändringar och utarmning av biologisk mångfald och sånt, utan någonting som är lite mer glädjefullt. Jag tänkte komma dit med något exempel och några nyckelord som jag tycker är viktiga. Jag hade egentligen tänkt börja i en nationalpark för att liksom hedra vad det är ni gör. En som heter Torres del Paine i chilenska Patagonien, som på någon slags storslagenhetsindex kommer väldigt, väldigt högt. Och så skulle jag prata om en speciell liten humla som finns där. Men jag bestämde mig för att strunta i det och istället hälsa er hem hit där jag bor. En sörmländsk by. Väldigt lågt storslagenhetsindex kan man säga. Men trevligt ändå, skulle jag tycka. Eller säga. Och jag menar att samma sak kan hända här som i Torres del Paine. Till exempel så satt jag en dag och slökollade lite på sociala medier. Hängde väl i någon sån här grupp för någon Facebookgrupp om insekter, tror jag. Sådana artnördar som jag gör gärna det. Och då läste jag någon som skrev att flyttblomflugorna är här nu. Och jag hade någon slags vagt hum om att det finns blomflugor som flyttar, migrerande sådana. Jag visste inte att det fanns en specifik art som hette flyttblomfluga. Och så fick jag då veta genom det här Facebook-inlägget att de kommer ner från kontinenten, flyger norrut i så stora mängder att de, trots att de bara är en centimeter långa, så syns de här molnen av flyttblomflugor på radar till och med. Och brittiska forskare har uppskattat att mellan 1 och 4 miljarder sådana här flyttblomflugor kommer söderifrån till Storbritannien varje år. Och någon motsvarande uppskattning har inte gjorts här i Skandinavien, så vitt jag vet, men man kan nog utgå från att det är ungefär lika många här. Och då reste jag mig upp och gick ut ur det här arbetsrummet i den gamla lagorn som jag sitter i nu. Och ut utanför i trädgården där det blommade för fullt. Det var för sommar. Och så fort jag kom ut, första blomman jag tittade i, så satt den där. Och i nästa blomma jag tittade i, och nästa, och nästa, och nästa. Överallt så satt det sådana här flyttblomflugor. Som är ganska lätta att känna igen. De har lite så här apelsinmarmeladfärgad bakkropp kan man säga. Medan andra blomflugor ofta är lite mer åt det gula hållet, så är de här lite marmeladfärgade. Jag tror det är därför de heter marmalade hoverfly på engelska. Och så har de ett omniser, men förutom de här tjockare banden tvärs över, så har de någon slags lite så här lösmustaschaktiga teckningar också. Typiskt flyttblomfluga. Lätt att känna igen, men jag hade aldrig sett dem där om inte jag hade blivit uppmärksammad på dem först. Och uppmärksamhet är då det första nyckelordet som jag har valt ut på vägen från det lilla till det stora. Och det är ju stort nog i sig, det här begreppet, tycker jag. Akten att vara uppmärksam är meningsfull i sig. Tycker man kan känna att de här dagarna som
kom och gick livet, att det är väldigt mycket som inte fastnar. Men det som blir kvar och det som man minns efteråt är de här stunderna när man verkligen var uppmärksam. Och för mig händer det väldigt ofta i naturen. Jag tycker att mötet i naturen med de andra arterna där ute är en fantastisk arena för att aktivera den här uppmärksamhetspotentialen. Och om jag behöver bli påmind, om jag behöver liksom aktivera den här potentialen, så har jag en favorit som heter Mary Oliver. Då kan jag gå till bokhyllan och ta fram hennes dikter. En amerikansk poet som hon dog för ett år sedan, ungefär 83 år gammal. Och det är hon som har skrivit det här lilla citatet som finns här. Och att läsa hennes dikter, då känner man verkligen att man bara vill kasta upp dörren. Och man vill bara kasta upp alla sina sinnen på vid gavel och knäböja i gräset och strosa över fälten. För vad ska man annars ha sitt enda liv till? Tell me, what is it you plan to do with your one wild and precious life? Och det kan man väl kalla ett slags naturvägledning om man vill, genom poesi. Och jag tänker att all naturvägledning, hur man än ägnar sig åt den, måste börja där. Ha det som grund att väcka uppmärksamhet, att peka och säga kolla där. Och sen gärna ge ett namn och en, i alla fall början till en berättelse. Om det inte var för att någon hade fört de där flugorna på tal, gett dem ett namn, så hade de förblivit osedda av mig och jag hade gått miste om det där ögonblicket av närvaro, av uppmärksamhet och förundra, kan man kanske kalla det. Ett ord som har nämnts redan här under den här morgonen, inte helt oväntat. De här små grynen till varelser har alltså stigit rakt upp tillräckligt högt för att hitta precis rätt höjd, för att precis rätt vind ska blåsa, för att föra dem en hastighet av uppemot 10 mil om dagen norrut från kontinenten, och så plötsligt sitter de där i blommorna hemma hos mig. Och förundrande är andra ordet som jag har satt upp här på vägen från det lilla till det stora. Därifrån det här lilla anförandets titel, förundras över allt, även det vardagliga. Omnia mirari etiam tritissima. Så sa Carl von Linné till sina lärjungar när han skickade ut dem över världen, över Sverige och över världen. Det tycker jag är fint. Förundras över allt, även det vardagliga. Om man slår upp förundran i Svenska Akademins svenska ordbok, så står det förvåning som ger upphov till tankfullhet. Och jag tycker det är lite klent faktiskt. Det motsvarar inte riktigt vad jag vill lägga in i det ordet. Jag tycker att förundran, den förundran man känner ut i naturen i alla fall, det är inte liksom vilken tankfullhet som helst som väcks, utan det är någonting hisnande över det. Att någon slags lycklig häpnad, skulle jag vilja kalla det, över att sådana saker som flyttblomflugor finns, sådana fenomen. Att man själv får, att man själv finns, eller vad säger, men att man själv får vara där och möta och vara med om det. K.G. Hammar, som jag citerar under där, den förre ärkebiskopen. Jag tycker han gör lite bättre ifrån sig än Svenska Akademin här. Han skriver så här då i en introduktion till Dag Hammarskjöldleden mellan Abisko och Nikkaluokta i fjällen i Lappland. Åt den som förundras skänks upplevelsen av att vara en del av något större, en del av helheten. Så ska det låta, tycker jag. Och det är nästan lite roligt, jag måste nästan kommentera det, att jag som är fullblods icke-troende har här med både K.G. Hammar och så Mary Oliver, som också har en tydlig religiös ton i det hon skriver. Jag tror inte det är en slump, för att jag tycker att det är bland sådana skribenter eller sådana människor och tänkare som man
hitta de bästa orden för det här, även om man är icke-troende själv. Medan biologer hellre bara pratar om biologi, vilket jag tycker är synd. Jag kan gå och prata lite om hur det känns också. Eller peak experiences, å låter konstigt att säga så här, men AWE. Det är vad de engelskspråkiga kallar den här sortens storslagna förundran. Och det brukar ofta anföras att det är just i naturen som man känner den sortens stora meningsskapande känslor. Under en stjärnhimmel eller inför en milsvid utsikt eller framför ett vattenfall som njuper skär eller invid ett urgammalt träd som Old Chico kanske. Någonting som får ens egna proportioner att krympa lite grann. Men det kan även det lilla åstadkomma. Naturen är en allmänning, ymnigt befolkad, som är som jord för att aktivera inte bara de fem sinnena utan också ett sjätte, nämligen sinnet för proportioner. Och jag tänkte ta hjälp av lite matematik nu här för att påminna er om saker som ni redan vet, skulle jag gissa. Just det, nu kommer jag i lite fel ordning. Ja, det skiter man. Vi går tillbaka hit sen. För det första, det har gjorts många uppskattningar av hur många arter det finns på jorden. Det är mer eller mindre gissningar för att det är många av de här arterna som vi inte har hittat än. Men den mest kvalificerade gissningen för tillfället landar på 8,7 miljoner arter. Vi är alltså en av 8,7 miljoner arter. En av 8,7 miljoner kvistar på livets träd, om man vill så. Och även om jag är övertygad om att ni redan vet att det är ungefär så här, så tål det att stanna upp och tänka på det i alla fall en gång. Vi är en av 8,7 miljoner arter. Och ett annat sätt att måttsätta våra proportioner i förhållande till resten av livet på planeten, det är att titta tillbaka i historien. Det har funnits liv på den här planeten i 3,8 miljarder år. Det är alltså mer än dubbelt så gammalt som de här böljeslagen i sandstenen på Fulufjället som Sofia berättade om. Vår art har funnits i 300 000 år. Och det här är ju, precis som du sa Sofia, är ju siffror som får det att brinna i huset på en. Man kan inte begripa dem egentligen, men om man översätter det. Så jag brukar tänka mig 3,8 miljarder år som 38 meter. Längden på en villatomt om man så vill. Och de första 34 metrarna så var allt liv i havet. För drygt 4 meter sedan då så steg de första organismerna upp på land. För 2 meter sedan ungefär så dök de första dinosaurierna upp. För 65 centimeter sedan så dog dinosaurierna ut. Så när som på det som skulle bli fåglarna som vi har runt omkring oss idag. För 2 centimeter sedan så dök vårt släkte upp. Primatsläktet Homo. Och för 3 millimeter sedan ungefär så kom vår art. 3 millimeter av 38 meter. Det har funnits liv jättelänge, men det har nästan aldrig funnits människor. Och ändå är det många som har hävdat vår särställning och att allt det här andra finns för vår skull och skapelsens krona och allt det där. Så är det naturligtvis inte. Det finns ingen sån gudomlig överenskommelse. Planeten finns inte för vår skull. Livet på planeten finns inte för vår skull. Utan det är så här, det som ni ser framför er. Vi är en av 8,7 miljoner arter. Och vi har funnits i 3 millimeter av 38 meter. Och det kanske svider att kliva ner från den inbillade upphöjdheten, men det man vinner genom att göra så, det är ju att man får tillhörighet. Vi är inte ensamma majestäter under en mörk, kall rymd, utan vi tillhör ett jättestort sällskap. Vi har sällskap av ett myller som är så stort att vi inte ens klarar av att räkna det. Vi kan bara gissa. Och just nu gissar vi till 8,7 miljoner arter alltså.
Och det är det här som för mig är det stora i att ta det lilla till hjälp för att berätta om det stora. Att vi är en del av det här. Att vi är en del av det här som gör att det här klotet inte bara är en kall stenklump i rymden. Det brukar sägas ibland att en orsak till en massa nutida mänsklig vilsenhet är att vi inte har längre, sedan religionen förlorade ganska mycket betydelse, så har vi ingenting centralt i vår civilisation eller i vårt samhälle som är större än oss själva. Vi är de första som dyrkar bara oss själva. Och det ligger säkert mycket i det. Fast egentligen finns det ju något som är större än vi. Och det har alltid funnits. Det är det enda större än vi som alltid har funnits, som jag ser det i alla fall. Judar och religioner är mänskliga påfund. Men livet på planeten, det har funnits och det har varit vackert och fantastiskt långt innan det fanns människor. Så ett sammanhang som är 8,7 miljoner arter brett och 3,8 miljarder år djupt. Det får vi ingå i. Och det är en ynnest. Så där har vi tredje ordet, nyckelordet, sammanhang. Om jag hoppar tillbaks här för att de hamnade i fel ordning. Där har vi det. Sammanhang. Och till den känslan av sammanhang hittar jag väldigt sällan man säger alldeles om mig själv. Jag går inte omkring och bara är spontant är så där allmän förundrad. Utan jag hamnar där i mötet med de här små enskildheterna runt omkring mig. Och för att citera Mary Oliver igen då, så finns det överallt och gång på gång så ropar världen till dig om din plats in the family of things. Och den känslan av att ingå i the family of things, den kan vara väldigt betydelsefull. Ska jag hoppa fram här igen förbi den där bilden. Vi har i den här boken som kommer nu då snart bland annat pratat med naturhälsoforskaren Eva Salin, som har djupintervjuat deltagare på Gröna Rehab i Göteborgs botaniska trädgård, eller kopplat till den i alla fall, som har gått en naturunderstödd rehabilitering där efter att ha varit drabbade av stressrelaterad ohälsa. Och i den här rehabiliteringen så har det ingått regelbundna naturguidningar. Och Eva Salin berättar att hon var förbluffad över hur viktiga de här guidningarna var för deltagarna. Och inte minst var det en kvinna som berättade för henne att om den första veckan hon kom till den här rehabiliteringen och den första guidningen, så visade guiden, det var höst, det var november, och guiden föste undan lite fjolårslöv på marken och visade att där fanns nästa vårs vitsippor, fast bara i knopp så här, hårt knutna och skyddade under fjolårslöven, var de där och väntade. Och sen när den här kvinnan var klar med sin rehabilitering där på Gröna Rehab, då hade det blivit vår, och på den sista guidningen som hon gick så blommade vitsipporna. Och då sa hon till Eva Salin så här, då förstod jag att vitsipporna var jag. Alltså först hårt knutna och sen öppen och blommande. Och det här är en ekosystemtjänst som man sällan pratar om, tycker jag. Man kanske kan kalla det existentiellt fotfäste. I alla fall ett begrepp som vi använder i den här nya boken som jag skrivit. Jag kanske ska ta en snabb genomgång då av de här nyckelorden. De här citaten, ni kan ju ladda ner och få den här presentationen sen. Få den med er om ni vill spara dem. Men en liten snabb repetition. Uppmärksamhet som i sin tur tycker jag vetter mot förundran. Förundran som i sin tur vetter mot sammanhang. Som i sin tur kan ge ett slags existentiellt fotfäste. En slags trygghet. Inte minst när det gungar i livet.
Och varför inte ett femte ord också? Omsorg. Hur kan man inte älska det här? Hur kan man inte påverkas av den kärleken i sina handlingar? Jag vet att det inte är poppis med tabun och så nu för tiden. Men jag vill propagera för ett slags kärleksdrivet tabu som jag gärna skulle vilja se reda ut sig. Som gör att det är otänkbart, att det känns otänkbart att sätta sin egen bekvämlighet framför andras blotta överlevnad. En känsla av att så gör man inte mot den man älskar. Och då har vi verkligen hamnat i stororden här till slut. Jag tycker inte man ska dra sig för det. Men jag vet att det är svårt, för att inte säga kanske omöjligt, att börja där. Det är svårt att hitta rätt ord. Det är svårt att få lyssnarnas öron. Men om man börjar i flytt blomfluga. Där hade vi ett litet citat om omsorg också. Ja. Det är fint, det ska jag ta här först. I believe that the most loving thing you can say to a person is look. And the most loving stance is not a close embrace, but two people standing side by side, looking out together on the world. When people learn to look, they begin to see, really see. And when they begin to see, they begin to care. And caring is the portal into the moral world. Men det som sagt var svårt att börja där. Men om man börjar med flyttblomfluga och norna eller något annat liknande, så... Ja, eller att man bara, man kanske inte ens säger stororden själv, utan mera låter de som lyssnar känna dem själva i hjärtat. Då tror jag det kan vara möjligt. Lycka till med det. Och tack så mycket. Stort tack Mats för en jättefin presentation. Vi ska se om vi har några reflektioner på detta. Jag tror att det är så, det är flera som skriver tack här. Mats ser kanske inte. Nej, om någon du ser inte chatten just nu. Då ska jag läsa upp. Har någon en fråga så får ni jättegärna slå på er mikrofon och ställa den med röst. Evarist tackar också. Han har fått en snabb översättning här av Katrin. Tack. Känsla är verkligen viktigt i naturvägledningen. Tack Mats, tankeväckande och inspirerande. Jättetack. Du kommer kunna läsa det här sen också, ja, i inspelningen. Har vi någon fråga? Jag fick en liten... Det blev bara tydligt för mig under din presentation här att naturvägledning också är att berätta något för oss själva om vad det är att vara människa och att sätta oss i det här stora sammanhanget. Det är inte alltid så lätt för oss att se det, kanske. Nu ska jag se här. Tack Mats. Viktigt att få in hjärta i naturvägledningen och inte bara hjärna för att få till ett sammanhang. Från Petra Lundin. Vi har några fler som håller på att skriva. Ja, det verkar stillat av lite här. Jag tänkte på en kanske lite mer praktisk fråga. Du sysslar ju, tycker jag också, med naturvägledning. Men du har ju oftast inte dina besökare med dig på plats. Du kan inte liksom läsa av dem. Du kan inte fråga dem vilka de är. Hur brukar du resonera och förbereda dig? När jag pratar, när jag skriver, hur tänker du?
Ja, jag tänker till exempel, ja, både när du skriver eller med radio, då kanske du måste föreställa dig din publik på något sätt innan, fastän du kanske inte vet exakt, eller? Nej. Ja, det gör man ju. Jag tror inte jag föreställer mig lyssnarna respektive läsarna på ett sådär jättekonkret sätt, utan att det mer finns någon slags intuitiv och under åren insamlad erfarenhet eller någonting sånt av vilka jag tror det är som lyssnar och hur man ska formulera sig för att det ska passa dem. Fast egentligen vill man ju mest bara vara begriplig på något sätt. Alltså att vara enkel och tydlig och samtidigt personlig. Då tror jag det kan träffa ganska många. Vi har också fått in en fråga här. Carina Herlin skriver så här. Detta fungerar bra för mig, men ibland är jag rädd att mitt engagemang kan skrämma en naturovan. Hur gör man med dem? Och engagemang, ska jag tolka det som att just de här att prata om de stora frågorna och det som är lite moraliskt? Eller är det bara att man är entusiastisk och engagerad som person? Vilket är det som menas? Carina, du kanske vill slå på din mikrofon? Ja, hej. Hej. Ja, nej, men det är det där att jag blir ju förundrad över kanske de här blomflugorna och rusar ut och vill få med mig andra. Precis. Och då tycker kanske andra, ja men, du vet att de uppfattar det där engagemanget som lite konstigt och, ja, du vet. Så det är snarare det hur man, samtidigt oftast funkar det ju, men inte alltid. Ja, och jag känner väl igen mig där att man känner sig så nördig så det är inte sant ibland på något sätt. Men jag tror att jag mer och mer med åren har slutat oroa mig över det för att jag har märkt att det tas emot ganska kärleksfullt ändå. Alltså man behöver ju inte tvinga folk att de nödvändigtvis måste tycka att det är lika fantastiskt som man själv gör, men man kan åtminstone utan rädsla tycker jag tala om hur fantastiskt man själv tycker att det är, eller åtminstone låta det höras i en sätt att berätta om det. Ja, nej, men för det gör jag också. Jag bryr mig egentligen inte så mycket. Men ibland så vill jag fånga dem på ett kanske mer. Ja, jag tror ibland kanske man måste fånga dem med något annat. Om du förstår vad jag menar. Något som inte är så spektakulärt som en flyttblomfluga. Men hur? Ja, det är inte så, det är inte så spektakulärt med en flyttningsfluga egentligen. Det är ju det man hade kunnat ta nästan vad som helst här utanför och berätta en liknande story om det. Ja, nej, jag tycker att det är jättespännande och jag går igång på Ja, sådana alltså. saker själv ju. Men ja, nej, men ja, nej, jag bara undrade. Ja, men jag tror också det är en rent allmän reflektion tycker jag att det är någonting som händer just nu i den här tiden och stunden. Att jag tycker fördragsamheten med naturkärlek verkar ha ökat i samhället. Alltså att det bara nu senaste året tycker jag intresset för naturintresse har blommat upp. Att det finns en mottaglighet. Att det är inte så apart och vara intresserad av fåglar eller småkryp eller vad det nu är. Alltså jag tycker att jag känner att det är på väg mot en ny vår, ett nytt stort genombrott. Ja, det håller jag med om. Jag tycker också att det känns så. Så jag får väl fortsätta vara som jag är. Ja, det tycker jag absolut. Tack. Tack så mycket, Carina. Vi tar gärna emot fler frågor och reflektioner här och jag tänker att vi också kan öppna upp för frågor till alla. So, Evarist and Sofia. We will also open up for questions for you. Och ni som ställer frågor, ni kan skriva eller slå på er mikrofon och ni kan välja språk själva.
Är det kanske någon som har någon egen erfarenhet av att antingen ta upp de här lite större frågorna eller har egna erfarenheter som ni vill dela? Har ni några fler reflektioner? Mats, Sofia or Everest, do you have any more reflections or questions, any of you? Well, I just would like to to thank to the opportunity, and I'm happy that Matt talked with a very wide perspective of nature. I'm really scared how much information, how much many ways of communication we have today in the 21st century. Seems that more far we are from the source of life, that is nature. And this has made me really scared. And I love when Matt talk about religion and religion connecting with nature, or religion as a source of connecting people. And this is something that I see that we missed. We now in Europe, we have the big opportunity to be really close to the nature without to need as a first source of energy and food, et cetera, et cetera. And for many times I see the people more far away than never in the history. So I don't know why, but for me this made me really scared. If I work in many places where religion, food, healthy, architecture, culture in the deep sense is absolutely connected with nature. And they depend on nature. So today in Europe and other places in the world, we are less connected with nature when we are less depending. And this is something that makes me really scared. I really love this idea of Matt to something like religion. Yeah, that's something very far of the nature. It's also an opportunity to connect with nature and connect with people. This is more a reflection than more than a question, but it's something that every time when more travel, I'm more see how the people is related to nature, and I come back to Europe, I see something that for me, for many people, nature is just a picture. It's just a place for take a picture for Instagram. And I think that I see how much relevant we are as interpreters, Everett, you are right, of course, as an interpreter of nature, and how we can today take this role to really create a bridge. That's something that was always there, that was nature and our current life in 21st century. I think that is much more relevant because I was growing from a countryside farm. So my father was growing in the countryside. So today when I see by the windows in many places, the people who work in a farm, the fishermen, the people who was taking timber, probably on the past was the interpreters of today, because we lost this natural link with people who was working for probably basic needs in the nature. And I see today that we are not just educators or we are not just interpreter. We are probably a link, a bridge to this lack that we have in our society, probably not in Sweden because we have nature everywhere. Yeah. But in many countries that I see in Europe or in the States, of course, or many other countries, I see that we need much more educators, we need much more interpreters, because we lost this direct connection with nature. Thank you, Everest. Can only agree. Naturvägledarens roll
är ju verkligen viktig. The role of nature interpreters is probably as important as ever before. Do we have any last questions? Förlåt, har vi några sista frågor? En liten reflektion här, Evelina, sedan det här på Naturvårdsverket. Fundera lite på det här som glädjande att höra att Mats och Karina säger att ni ser en vår, att naturintresset ökar. Samtidigt så hör man också att ja, men vi bor i städerna, det är längre till naturen och färre som har den här vardagsnaturen nära och så. Och de som vi möter i naturrummen, i våra skyddade områden, och de som lyssnar på dig, Mats, på Naturmorgon och så, de kanske är de redan frälsta, de som vi redan, ja, de har vi redan ganska, de har redan det här naturintresset ganska mycket. Men de här som vi inte når, hur ska vi nå dem? Någon som har någon reflektion kring det? Ja, fast jag upplever det som att plötsligt att även nya grupper intresserar sig. Jag vet inte riktigt vad det är som händer. Jag tror att det kanske är på grund av att vi lever ett så urbant liv nu. Alltså att våra liv lutar så hårt åt det liksom högteknologiska och urbana hållet att det uppstår ett slags behov av att liksom tillföra naturen, längtan efter natur för att räta upp den obalansen eller någonting. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men jag tycker jag ser, vi märker det på Naturmorgon hela tiden. För bara att ta ett sånt här jätteroligt exempel så har jag gjort ett gäng fågelsånglektioner där. Som för en vecka sedan drygt lades upp, de har funnits ganska länge, men för en vecka sedan så la Sveriges Radio upp dem i appen SR Play. Plötsligt på liksom första parkett ganska högt upp där när man öppnar sin app. Och det small bara till. Det blev plötsligt den mest lyssnade överhuvudtaget på SR Play-appen. Folk har lyssnat mer på det än på temat om coronavirusen senaste veckan. Och ja, jag tror det händer saker. Jag tror det finns ett gryende intresse. Och att det även är människor som inte är den klassiska redan frälsta målgruppen faktiskt. Kul. I alla fall så är det roligare att vara, tänka så. Ja. Roligare att vara optimist. Men jag tror det ligger något i det också. Är det någon annan som har någon reflektion kring det? Nej, jag tänker väl på det här med att fånga upp dem tidigt. Naturskyddsföreningen till exempel har ju gjort många sådana lektioner som man kan plocka direkt in i förskola och skola och verkligen underlätta, tror jag, för lärare att vara ute med sina klasser. Och ja, det är ju mer politiskt, måste kanske komma uppifrån och lägga mer fokus på att det ska pratas mycket, att i alla ämnen att går det faktiskt att koppla till natur på något vis, känner jag. Så att jag tror att vi är liksom, där kan man ju verkligen fånga alla, både de naturintresserade och de som kanske har då, kommer från familjer där man inte är ute så mycket. Ja, där finns nog väldigt mycket att göra alltså, i skolan, tror jag. Jag tänker också att man kan försöka ta tillvara på det här ökade intresset för friluftsliv, där många kanske går ut av ett naturintresse medans man kanske också går ut kanske mer och använder naturen som en arena för sitt sportande eller så. Men att där har man i alla fall en stor möjlighet att fånga upp många människor och göra dem engagerade eller intresserade av naturen. Det kommer ju också bli friluftslivets år nu 2021. Och då kommer det säkert öka ännu mer intresset för att vara ute. Hörrni, vi ska avrunda alldeles strax här. Det kommer finnas möjligheter att stanna kvar och ställa frågor under lite mer informella former.
Vi ska bara ta någon sista liten grej här innan vi... avslutar. Jag ska ta fram en bild. Hoppas jag. Nu ska vi se. Vi har ju nämligen, det kommer fler aktiviteter. Ser ni en bild här då? Det kommer bli några kommande aktiviteter inom det här arbetet med nationalparkernas varumärke. CNV kommer ordna ett seminarium i Söderåsens nationalpark i september som handlar om naturvägledning och hälsa i skyddad natur. Vi kommer också göra ytterligare två webbinarier i den här serien senare i år. Mer information om det kommer. Och sen kommer även Naturvårdsverket att göra seminarier för nationalparksförvaltare i första hand. Och det kommer information om det i nyhetsbrev från Naturvårdsverket till nationalparkerna. Ja, det var nog det hela för idag. Tiden är ute. Diskussionen kan fortsätta för den som vill stanna kvar en liten stund. Jag kommer att mejla ut en länk till inspelningen till alla deltagare. Där ni kan se webbinariet igen. Och i eran mejl så ska det ha kommit en utvärdering som jag vore mycket tacksam om ni vill svara på. Då vill jag tacka presentatörerna. Thank you all so much for presenting. Och jag vill tacka er som har varit med som deltagare för ert engagemang och era frågor och för att ni har varit med och lyssnat. Stort lycka till i ert fortsatta arbete och vi ses igen.